lopp i den rullar. Det är det sjätte loppet, V54, V41, Edebrands och Textrums måleri. Åkarby Sundsvall AB. Här startar 11 hästar. Långdistans 2640 meter. Vi har cirka 100 meter kvar till start. Bilen lämnar fältet, galopp för 6 Lovely Lore. Snabb ut från innern, storfavoriten 1 Caligula. Utmanas av 5 Hoochie Coochie Man. Som försökte komma ner bakom ledaren, lyckades inte med den manövern. Där är 9 High Surprise Lade, inte ner som 3 på innern heller. Hängande i tredje, 7 Elite Blö. Berg har bytt dress, leder igen, nu med 1 Caligula. Upp till 500 meter, 12,9. Har då fått 7 Elite Blö utvändigt. 9 High Surprise Lade i rygg på ledaren, andra par utvändigt blev det till slut för 5 Hoochie Coochie Man. 3 på innern, 11 Zelda Safir. 3 i andra spår Lönn med 4 Azrael. Följs av 2 Tsar Brodde. Sist i andra spår 3 Bon Natal. Ja, framför den också 8 Ocalana Anni, ska jag säga. Grazia. Rickard Skoglund på gång då via tredje med 2 Tsar Brodde. 1000 meter 16,2. Fick lugna ner det hela rätt så rejält. Och andra 500-ringen Berg med 1 Caligula. Har nu utvändigt om sig 2 Tsar Brodde. Fortfarande i rygg på ledaren, fint placerad 9 High Surprise Larey. Det blev andra ytter för 7 Elite Blö. Den följs av 4 Azrael, 3 på innern, 11 Zelda Safir. Framför Azrael, 5 Hoochie Coochie Man. Lugnt och stilla nu, inga rörelser i fältet. Vi ska strax ut på slutrundande bergetät. 1 Caligula, 2 Tsar Brodde är utvändigt. 9 High Surprise Larey, fin i rygg på ledaren, 3 på innern, 11 Zelda Safir, följs av 12 Lauren Bacall. Andra ytter, 7 Elite Blö, följs av 5 Hoochie Coochie Man, 4 Azrael, 8 Ocalana Anni, det var svårt att säga det där tydligen, Grazia. Och sist i andra spår fortfarande 3 Bon Natal. Ute på sista långsidan, det går lite fortare nu igen. 1 Caligula, 2 Tsar Brodde. 9 High Surprise Larey är fint med. Uppe som fjärde nu 11 Zelda Safir när 7 Elite Blö föll tillbaka. Som femte nummer 12 Lauren Bacall. De är 4 som har gått undan för övriga fältet i sista sväng. 1 Caligula, 2 Tsar Brodde kämpar på där som första i andra spår. 9 High Surprise Larey tassar med i rygg på ledaren som fjärde 11 Zelda Safir. 1 Caligula, 2 Tsar Brodde gör det bra där utvändigt. High Surprise Larey följer med fint. Men det är väl ingen som rubbar ledaren. Det här är en jättebra häst. Sticker undan sista biten. 1 Caligula, Berg är hemma och hälsa på. Ja, det blev favoritseger igen. Och 1 Caligula var väl aldrig någon gång orolig från start, Robert, eller? Nej då, utan jag vill inte köra. Jag körde utan pitchkontakt för att han kan öppna bättre, men det är ju lätt att han spelar upp sig, så att han har väl tänkt på något sätt viktiga uppgifter också, så att vi får utnyttja det ännu mer då. Låg han fint på hand sen? Såg lugnt ut? Ja, jättefint. Det blev väldigt komplett. Han är ju, var lovande hela tiden, haft lite problem med lite skador, men nu har vi verkligen fått tävla innan, så att det är ju en häst man går för att tävla in i V75. Han har ju den nivån. Och det jag tänkte fundera på, har du haft honom i flera år eller? Nej, jag köpte han som 4-åring och vart lite strul man då, och då valde ägaren att ta hem till Belgien, och då gjorde han och startade där, men han gick sönder riktigt ordentligt och då födde han en riktigt lång vila efter där, och ja, så har det tagit lång bit tillbaka, men det var väldigt lovande när han gjorde den och startade hemma hos mig också förr. Som det ser ut nu så är det väl en lördagshäst, måste man väl tillstå? Ja, det tycker jag väl, och kanske favorit där också. Stort grattis och välkommen åter. Tack för det.